Hanna, imorgon börjar kvalserien. Bästa två lagen av tre går upp till SDHL. Ni börjar Skellefteå borta. Och vi börjar klassiskt. Hur skulle du beskriva stämningen? Hur känns det i laget just nu? Ja, Äntligen är vi framme vid slutspurten. Här. Det har varit en lång säsong. Många delmål på vägen, men det känns verkligen i gruppen som att det är lite slutspelsfeeling fast det är ett kval. Då. Så det är, nej, Jättekul äntligen att äntligen vara framme. Morgon, som sagt, AIK hemma på måndag. Hur är det att möta nya lag? skulle jag säga? Kul, inspirerande och, och verkligen spännande att få åka upp till morgon imorgon. Och vi tar ju match för match såklart och vi börjar imorgon mot och Det ska bli väldigt spännande att komma dit. Fyra matcher kvar av den här väldigt långa säsongen som du sa. Hur, hur är det att det är snart är slut? Ja, det är ju tidsmässigt inte alls långt kvar nu och det, det, när man tänker på det så, så måste vi hela tiden försöka påminna varandra om att njuta också av, av den här resan och av den här gruppen som vi är och, och så där. Men det är svårt också när det är så mycket som står på spel och vi försöker hela tiden ta dag för dag och som jag sa match för match och så får vi ta det därifrån sen. Vad, vad, det, vad, vad är största utmaningen tror du för er i kvalserien nu? Det är väl pressen skulle jag säga. Det är hög, höga krav på oss själva i gruppen såklart som det ska vara och pressen utifrån. Eh, höga förväntningar på oss, vilket vi ska ha. Men eh, Det är nog det jag skulle säga, men vi, vi känner att vi har tagit steg här på slutet också och fått ihop gruppen på ett bra sätt som jag tror är det absolut viktigaste när man går in i ett, sådana här viktiga matcher. Att Vi är trygga i gruppen och vi har varandras rygg. Hur laddade är ni? Superladdade såklart. Vi, vi börjar med träning idag, sen så reser vi till Skellefteå imorgon och nu jäklar kör vi! Två hemmamatcher kvar på säsongen. Vi avslutar bara med, vad vill du hälsa till supporterna? Oj, fantastiskt stöd hittills! Eh, magiskt stöd på läktarplats och bara fortsätt sådär och, och ta med en extra kompis och, så fyller vi borgen tillsammans. Tack!